Hej och välkommen till Palles kök. Ikväll ska jag göra ravioli. Jag ska inte färga min deg. Jag ska bara ha 00 och jag ska ha, ja det tycker jag är fel. Det är också 00. Men det ska en annan göra, inte den. Och sen gör den vanliga pasta deg då. Sen har jag varit på Ellis Delicatess och jag vill fylla min ravioli med någon god ost. Så jag köpte faktiskt två olika, som ni ser väldigt krämig. Kolla. En gorgonzola. Och detta kommer jag faktiskt inte ihåg vad den heter, men det är också sån där mjuk krämig ost som jag kommer använda till fyllning. Och till det kommer jag använda av sån. Rätt. Som det är väldigt, väldigt tunn skurit. Och sen ska jag dela i små bitar och blanda med osten. Så jag ska göra med två olika sorter. En med gorgonzola och en med den som jag inte kommer ihåg vad den heter. Och så, det är skinka. Men nu ska jag ta och leta fram rätt mjöl. Och sen ska jag sätta igång med deg. Jag hade inte durum. För jag brukar ha 00 och durum. 2 när 00, 2 när durum. Men jag hade inte hemma. Så jag kör 5 00. Så. 5. Och sen har jag 2 matsked olivolja. Oj. Vatten lite mer än 2. Sådär. Lite salt. Och jag fick dessa små gulliga ägg av en kompis. Så ägggullet ska vara jätte, jätte gull. Så vi får se. Oj, de är hårda som bara den. Så små. Kolla. Jag brukar ha 3. Men dessa är så små som ni ser. Så jag tror att det kommer ha 6. Det ser ut som, vad heter de där äggen som är pyttesmå? Ja, kör nog 6 ägg. Så, jag får se om min deg blir jättegul. Så nu är det bara blanda här och göra min deg. Alltså, kolla här. Kolla vilken skillnad på ägg och ägg. Alltså, helt underbart. Jag har letat. Man köper hos bönder och sånt, men man får inte sånt. Men hon hade gjort en omelett. Och så hade på Insta live. När jag såg typ bara, åh, sån ägg vill jag ha. För jag köpa? Och sen, du får mig. Så hon kom förbi till mig. Med dem. Så, så nöjd. Kolla. Helt otroligt. Ja, så nu ska min deg vila en halv timme. Nu ska jag förbereda filmning. Och jag har inte riktigt bestämt mig om jag ska ha ricotta eller om jag ska bara ha ost. Men jag börjar med att
vad heter, dela en och hacka charlottenägg. Oj shit, vad den var stark. Oj oj oj. Åh, mina ögon. Den var riktigt stark. Så jag vet inte faktiskt. Idag så är det inte så klart i min hjärna hur jag ska göra min mat här. Fyllning. Jag vet att jag vill ha ost, jag vet att jag vill ha den där, men jag kommer inte ha någon vitlök, det vet jag. För alltså, det är ganska mycket smak redan på ost, så det behövs inte. Och ska jag ta dem där? Jag vet, jag kommer att fräsa lite. Tillsammans med detta, det är så mycket fett som det kommer att bli massor med vätska i stekpanna. Så kommer jag blanda, för det kommer att ge otroligt mycket smak. Så jag kommer att blanda det sen, ostet, i det som jag har stekt i panna. Och jag tror faktiskt att jag kommer att hoppa över ricotta idag. Jag tror att jag kommer att köra bara ostarna och det. Kanske lite fin hackad persilja också. Tror jag att jag vill. Delar man så. Och så. Sådär. Och så bara fin. Det tror jag att jag kommer göra. Det blir bra. Så, nu har jag lagt min lök och skinka här. Inga olja, inget smör, ingenting. För själva skinka, det är så mycket fett. Så den ska bara sveta sig lite. Sen ska jag fin hacka persilja och blanda i. Så där räcker det. Den är rökt skinka. Och den har fått sveta sig lite. Så nu ska jag låta den bli kall innan jag blandar i osten. Och sen ska jag finhacka persilja så jag kan lägga tillsammans. Men jag byter till ett fat så den får svalna innan jag kan sen fylla på. Först jag hade tänkt att jag skulle rösta någon pinjenötter eller någon, men sen, nej, jag ångrar mig. Jag tycker att det blir jättebra med den där riktigt skinka, lök och sen ost som man känner lite i bakgrunden, den där räckiga smak från skinka. Min lök och fläskor blev kallt. En liten persilja. Och till det kommer jag servera min butternutkräm. Och det kan ni se på YouTube. Det finns en video där hur jag gjorde. Jag kokade med smör och vaniljstång. Den är jättegod. Så det blir den där sötma och detta sälta. Så det blir bra kombo. Att ta ost. Och lägga på här i min tallrik. Försök inte att ta
kanterna. Så. Det fanns en lite till att ta. Sådär. Sen är en liten klur om jag ska blanda det andra ostet med denna också. Och få sån kombo. Jag tror nästan det. Jag tror det kommer bli jättebra. Så. Och så öppnar vi den andra här. Och samma sak där. Ska försöka köra bort kanterna här. Så det blir bra med ett kombo med den där butternut. För som sagt, den är söt, den är väldigt mild, den är karismatisk, eller vad ska man säga. Den är så himla bra. Och jag tror att det kommer att gifta sig perfekt med den där osten. Nej, det vill jag inte ha. Så. Så får vi skrapa här ordentligt så vi inte kastar bort någonting. Så. Sen när jag blandar så får någon frivillig smaka. Och sen ska ha lite svartpeppar. Eller om jag ska bara låta vad som den är. Och jag... Kanske lite riven parmesan kommer jag ha. Mm. Ja. Blanda på här. Så där. Nu är det allting blandat. Och jag vill ha lite svartpeppar. Och sen kom jag på en sak. Whisky och rök. Det är en bra kombination. Så jag hämtade min flära. Och kom och lite. Inte alls så mycket, bara pyttelite. Så, bara några droppar så att man känner lite, man anar att det finns, men man är inte 100% säker. Så, men då är min fyllning klar. Så snart ska jag sätta igång med deg. Så, nu har min pastadeg fått vila. Och jag tänker att jag ska testa min ny form, handgjort från Turkiet. Han har så otroligt många vackra former till pasta. Detta ser ut som en blommasorros. Så jag ska testa ikväll. Så, nu ska jag hålla på med min deg. Och sen kommer jag tillbaka när jag ska visa er hur jag... Kommer att använda min nya form. Så, nu är min deg klar. Jag lägger den här. Så, trycker med tummen där. Och ger på min... Fyllning. Så. Så där. Och nu tar jag
av vicka. Där. Så där. Ta min brödkabel. Så ska jag vända den. Så. Kolla så fin. Ser ni? Som en solros. Så ska jag ta. Nej, den är för lite. Kanske den. Så att det blir sån där rund form på den. Någon annan så kanske. Och så bara tricka. Den har jag aldrig använt. Så jag håller på att träna också. Så. Kolla. Nice. Här har jag butternutkräm som jag har kokat. Och i början att jag tänkte att jag skulle ha det. Men alltså min, jag ska hämta som ni ser så ni förstår hur jag tänker. För om jag ska koka denna och så i den, det försvinner, ser ni? Den där gula. Så kanske en grön kräm. Typ spinat och sparris och basilika, jag vet inte. Men nej, den vill jag inte ha i alla fall. Jag får fundera vidare. Sås, jag var inte nöjd. Den är jättegod. Jättegod. Men jag tycker inte att det är fint. Det går, det blir inte liv. Det blir ganska samma. Så jag ska göra något nytt. Jag smälter smör här. Jag finhackad schalottenlök. Och sen har jag lite spinat här. Och så ska jag koka lite med grädde. Och sen bara kör stavmix. Och mixa det hela. Inte alltid, kommer man då inte använda sen. Och blir det även den sås så kan man göra någon soppa till imorgon. Så. Peppar. Och samma här, jag älskar vitlök, det vet ni. Jag använder ganska mycket vitlök i min mat. Men jag vill behålla den där whisky, den där ost. Alla dessa smaker så vill jag behålla. Så jag kommer inte att ha någon vitlök. Det kommer bli ganska bara basic. Salt, svartpeppar, smör och sen grädda som jag kommer om. Fylla på här och sen med stavmixer. Så tror jag att jag kommer att bli mycket mer nöjd. Jag har lite sparris hemma som jag ska koka i samma vatten som jag ska koka pasta. Och ska använda sen till dekoration. Titta. Titta så fina de blev. Jag är så nöjd. Så nu har det fräst där lite. Så in med grädda. Så. Och sen lite mer svartpeppar. Behöver jag.
Så, nu får det koka här ett tag innan jag kör med stavmixer. Sen är det såsklar faktiskt. Så, nu är den klar. Så ska jag hälla över här och mixa med stavmix. Så, nu är det min sås klar. Och jag tror att det kommer att bli mycket, mycket snyggare. För jag med den där gröna och det gula. Och vattenkoka. Så nu ska jag lägga i min pasta och räkna 3 minuter sen är det klart. Sen kokade jag min sparris som jag kommer ta topparna och dekorera. Mm. Nu har det blivit dags att plöjta och jag kan inte bestämma mig vilken tallrik jag ska ha. Så jag plöjtar båda och ser vilken jag tycker bäst om. Så testa mig fram. Så. Och sen min pasta här. Som jag har ringlat med olivolja. Lägg den. Så. Och så tar en till. Och lägger där. Och nu har jag mina sparrisknopp. Som jag tror att jag lägger typ så. Så där ja. Och det var tisdagsmiddag serverat.